till sig man redigerar på Wikipedia, vilket också är ganska enkelt. Vi börjar med att logga in. Och sen söker vi efter den artikeln som vi är intresserade av i sökrutan. Och jag är intresserad av artikeln Anders Ahlbom. Här är artikeln Anders Ahlbom. Och nu när jag ska redigera så går jag in här på redigera. För jag har nämligen sett att i den här texten är ett fel. Det står 2000-talem och det vill jag redigera. Så då trycker jag här på redigera. Och då ser det ut så här. Och då går jag ner till det stycket som jag är intresserad av. Här är det stycket som jag är intresserad av. Här står det 2000-talem. Då sätter jag markören här. Och så ändrar jag om det. Och så går jag ner hit och så tar jag visa förhandsgranskning för att se min ändring. Jag kan nu titta på hur det kommer se ut när jag sparar. Och det ser ju bra ut, 2000-talen. Så då går jag ner här igen. Och så väljer jag att faktiskt spara. Så enkelt är det. Det står det 2000-talen på artikeln om Anders Ahlbom.